Hårdvara till höger, mjukvara till vänster. Vi kollar. Grattis till öppningen av Gold Sky här i Kungens Kurva. Ja, tack snälla. Vi mår bra idag, det kan jag säga. Jag förstår det. Mycket blommor på bardisken. Ja, exakt. Stort företag i Finland, etablerar nu i Sverige. Varför är ni här? Vi är här för alla svenska golfare helt enkelt. Det är, liksom, det är konsumenten nummer ett. Vi vill sätta deras behov i centret. Vi är här för dem. Ja. När jag läste det här att det skulle vara shop in shop så fattade jag, hej hunden, fattade inte riktigt vad det skulle vara. Men när man kollar här J. Lindebergs lilla upplägg så börjar man fatta. Och varumärkena kan styra rätt mycket själva hur de vill ha det. Det är det som är så coolt. Hur stora möjligheter kommer varumärkena få hos er på Gold Sky? Jättestora. Vi liksom, det är ett skyltfönster för dem och de tycker att det är superroligt att de får en kanal att kommunicera direkt med konsumenter, och det är rätt så ovanligt i dagens värld. Mm. Så det är väldigt viktigt. Vi gör det tillsammans med dem. Då har vi gått till den sidan, då är det hårdvara. Och så här då, ett varumärke, skyltar upp. Åh, oh, TaylorMade gör det där! Då måste Callaway göra det här! Så, det blir lite krig också, kul! Åh, mäktigt rum. Vad skulle du säga skiljer er från andra butiker? Ja, det som vi gör, vi tycker att inte bara framtidens, men dagens retail, det handlar om upplevelser. Man kan handla på nätet, man kan komma hit och handla här, man ska ha en bra omnikanal lösning, men just det här att vi har simulatorer, vi har allt för folk som man kan trivs här. Där inne kommer de ha fitting studio. Ganska loungeigt om man jämför med andra fitting studios. Men det är lite verksamheten, så jag filmar inte. Men det kommer bli coolt. Och så här är Trackman, där är baren. Det är som att ni slår ihop de här indoor-konceptet, hänget, med en retail-kedja. Vad är syftet med det? Ja, helt rätt Johan. Det är just syftet det här att liksom, vi vill inte tvinga fram liksom, handel. Man ska komma hit. Om någon vill bara slå bollar och ta en kopp kaffe, fine. Mm. Och sen så om någon vill nöda sig och köra custom fit eller köpa 100 dussin bollar. Allt funkar. Hur tycker du det här Gold Sky? Det här är helt otroligt. Jag har aldrig sett något liknande. Påminner lite om USA, det här extravaganta och nej, jag gillar det. Mäktigt. Mm. Det är första gången vi ses, så får jag säga dig slå lite slag och sådär. Både puttning och slag, du känns som att du är feel player. Hur ser du på ditt golfspel? Ja, nej men jag tycker golf är feel. Alltså, det funkar för mig. Jag jobbar med mitt starkaste sinne och ja, det funkar. Men i starkaste sinne, vilket är ditt starkaste sinne? Det är känslan, ja. Absolut. Är jag ute på banan och allting, jag gillar att slå låga slag, höga slag, skruva bollen. Ja, det är mycket av det jag ser ute på banan, det visuella, och sen så sätter jag ihop de två tillsammans. Vad skulle du säga är din starkaste sida i spelet då? Jag skulle säga att det är mitt humör. Hur levlad jag håller mig där ute på banan för att inte ödsla energi på saker och ting. Men just när det kommer till spelet i sig, när det kommer till slag, så är min puttning, brukar den vara det vassaste. Det är det som är det enklaste också, ja. För oss alla. Ja. Enklaste? Ja. Nej, men det är inte mycket som händer i en puttstroke. Så för en amatör eller proffs, alla kan vi liksom fightas i puttning och bli bättre där. Vad är ditt bästa tips för en amatör att bli lite bättre puttare? Träna. Du är för dålig på det. Ja, jag tror faktiskt det.
Nej, men också samma sak där, lär känna vem du är ute på banan. Vad ser du saker och ting eller känner du? Eller vad är du en mer teknisk människa? Vad använder du av där? Så ja, det är jätteindividuellt. Här på Goldsky har de också vissa märken som de bara har här, som McCade här till exempel och Alberto som inte finns i andra affärer. Först i Sverige i butik på det här sättet är Goldsky med Trackman fitting för putter. Här bakom lilla gräsvallen här så ska vi... Hej, vad heter du? Tim heter jag. Hej Tim. Tjena, tjena. Tim ska bara hjälpa mig med en putt här. Sånt är jättebra. Ja, en på fyra. Det är tidigt på säsongen. Hur länge kan man använda den ursäkten? Ni vet det där skämtet med varför gör man inte hela flygplanet av svarta lådan? Det är min favoritmening jag hörde här under invigningen. Det var en tjej som sa, varför gör man inte kläder som golfkläder? Det är lite samma grej. Golfkläder är så jäkla sköna och bra. Bra jobbat, golfvarumärken. När någon säger så. När kommer nästa etablering i Sverige och var är den? Ja, alltså om det går så här som idag. Jag tror att man får börja ringa på måndag och prata lite med fastighetsmäklare. Så vi är redo. Vi är här för att stanna och vi har en affärsplan och vi har resurser. Och vi bara har en flygande start. Och sen är vi väldigt måna som sagt att göra det som är rätt för svenska golfare. Vi är snabbfotade, vi kan liksom justera konceptet och det behöver kanske inte alltid vara 1000 kvadratmeter, det kan vara större. Liksom det. Men det är ju ett stort land och jättefint fin golfmarket och det behövs fler butiker, för våran det är bara en. Ja. Jättebra, stort det ser vi fram emot. Ja, precis. Stort grattis till öppningen och jag gillar i varje fall att hänga här. Så. Ja, härligt jag. Special edition. Precis vad det låter som. Finns en begränsad upplaga av Scottie Cameron eller någon tourbag från någon major eller något sånt där. Kommer det finnas in i det rummet. Just nu, det är öppningsdagen, så är det inte så mycket där inne. Nej men... Det där tror jag kan bli coolt. Vad tror ni? Kommentera under den här videon. Gilla det här klippet, prenumerera på kanalen. Så ses vi i nästa video.